Hej, välkomna till en ny video. Idag tänkte jag att jag skulle spela Fortnite. Det är första gången jag pratar en video, men det är för att min nick har inte funkat innan. Så att, jag tänker, vi glöm inte att prenumerera och likea videon, så sätter vi igång. Vi landar Frontier Fields. Känns bekant typ. Jag har inte tänkt på det, men fanns inte det i typ Chapter 2? Jo, det fanns det väl. Frenzy Fields fanns väl i Chapter 2? Jag har inte tänkt på det. Ja. Vart ska vi landa? Det är en person som landar där, bara jag ser. Jag hoppas inte det är mycket mer, för jag vill gärna få en bra runda. Jag har suttit och spratt om igen i typ 10 minuter nu för att jag dör direkt för att jag är så dålig på spelet. Men jag ska inte ljuga liksom. Vilken start. Vilken start. Tar Big Shielden här, tänker jag. Så jag kan få min lilla. Så tar jag den. Och sen är vi Gucci. Den här. Yes, jag fick han. Jag tror fan att jag droppar min grapple bow för en SMG, för att jag har hammaren och den gör både mer damage och är bättre för movement och sånt. Den där är bra. Nu är den här personen. Shit. Där. Ah, shit. Nej. Jag tror att jag vill inte dö direkt nu. Vet du, så nu gör jag sådär. Okej. Vad tråkigt var att inte vara någonstans. Hur gör jag i cirkeln om det här ute? Var en liten fråga. Så här. Inget speciellt idag. Men... bil. Eller bil. Skärvor av en bil. Eller chef. Oh my god. Där. Nej, det var inget förresten. Jag bara skrattar för att jag låter som en... man kan springa samtidigt som jag gör det. För att jag är pucko. Okej, där var ingen. Jag vill till de här husen här borta. Hur har inte ens jag varit här? Jag har landat från Fils skit många gånger i den här säsongen. Nu. Vilken tur jag har den här matchen. Jag har aldrig sån här tur. Kanske man kan få lite tjuksplash. Japp, men jag tar hellre... Jag vet inte förresten, jag tar tjuksplash nu. Så har vi 4. Åh, shit, är person här? Varför är person här?
Det här är en bot 100%. Ska man? Han var där igenom tag. Varför dansar han? Är det här? Han här är läskig. Han här är skitläskig. Det är bra. Vem är det som skjuter på mig? Tänk om när folk skjuter på mig. Det är inte snällt. Aj, aj, aj. Aha, dra och emot personen som skjuter på mig. Nej. Var är han? Shit. Vem är det som skjuter på mig? Aj, aj. Aj, där. Tar den. Nej, jag skjuter den. Han. Fly! Spring! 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 Kom igen, kom igen, hammare! Hjälp! Följer han efter mig så är han psykopat. Måste jag erkänna. Då vill han verkligen dra dem alltså. Då försöker han slå sig ut till sitt killrekord eller något. Jag vet inte. Jag behöver mäts nu. Jag spenderar alla mina mäts där borta. Jag känner att jag vill hitta lite, en typ en big kill. För jag vill inte spendera alla mina slags. Jag har på en kill. Alltså, han här vill verkligen. Han här vill verkligen att jag ska hata han. Jag kommer behöva fly från den här i typ veckor. Vänta. Hoppas inte han tog den där grapple bone jag hade. För då är jag nog körd. Jag tänker jag vill inte vara i närheten av han i alla fall. För han hade typ aimbot så att... Men vad fan. Men det är han för fan. Men vad fan? Den här lilla jäken. Alltså. Åh, det är han nu. Är han till nu alltså? Så jag klarar. Alltså, oh my god. Alltså. 102. Ja. Det där får bli allt för dagens video. Tack för att ni kollade. Hej.